det är familjen Flinta på Boomerang. Boomerang Bio presenterar. Att leta efter påskägg är nästan som att lösa ett mysterium. Följ bara spåren. Få lite tips från Scooby-Doo och gänget denna påsk. Bara tänk, vad hade Scooby gjort? Eller kanske inte. Se en Scooby-Doo-film varje dag hela påsken i Boomerang Påskbio. Varje dag klockan 16:30. Bara på Boomerang. Reklam!